Filip Bystedt, morgonvärmningen avklarad inför kvällens match mot, hemma mot Västerås. Hur är känslan i kroppen? Nej, men det är bra. Kommer från två bra matcher tycker jag. Och, vi har någonting på gång och det är bara att fortsätta på det här och bygga hela tiden. Ja, men som du är inne på, två vinster och en förlust hittills. Vad säger du om er inledning på försäsongen? Nej, men jag tycker vi har spelat bra. Jag tycker vi har tagit steg hela tiden och märker att delar i spelet börjar sitta mer och mer. Och det är så det ska göra på en försäsong. Så det är skönt. Du själv har fått spela mellan Brock och En de senaste två matcherna. Hur tycker du att samarbetet mellan er har funkat? Nej, jättebra. Jag kan hitta dem väldigt bra hela tiden och få mycket puckar av dem också. Så att, jag tycker vi har bra kemi och jag tycker det är kul att spela med. Och för egen del, vad säger du om dina egna insatser hittills? Jo, men jag är nöjd. Försöker väl ta steg hela tiden som det blir med laget också. Blir bättre och bättre hela tiden. Och, det gäller ju att bli bättre så man är bäst i slutet av säsongen. Västerås ikväll som sagt. Vad blir viktigt för er idag? Nej, men fortsätta jobba på det vi har pratat om. Fortsätta bygga på spelet och ha kul där ute. Jag tror går vi ut dit och vill spela med pucken så ska det nog bli bra.